Hej, jag heter Christer Åberg och nu vill jag berätta sanningen för dig. Sanningen är den att du behöver Jesus. Om du ännu inte har tagit emot Jesus, då är sanningen den att du är förlorad och på väg till ett evigt helvete. Det är inte det att du är på väg att gå förlorad, utan du är förlorad. Detta är sanningen. Men Jesus vill rädda dig och därför dog han för dig på Golgata kors. Han begravdes och uppstod igen efter 3 dagar. Och nu sitter han i himlen på Guds faders högra sida och en dag ska han komma tillbaka därifrån hit till jorden. Och när du tar emot Jesus, när du bekänner honom som din Herre och Frälsare och tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då är sanningen den att du blir frälst och du får alla dina synder förlåtna. Du får evigt liv och du är inte längre förlorad utan du är räddad. Jesus har själv sagt i sitt ord att han är sanningen. Han sa, jag är vägen, sanningen och livet. Jesus är sanningen och det finns ingen lögn i honom. Ibland blir människor nervösa och anklagar andra kristna. Ja, de tror att de har sanningen och sådär. Men faktum är att om man har tagit emot Jesus Kristus i sitt liv, då har man sanningen. Och detta är sanningen.